Alltså det har varit oroligt och turbulent i personalgruppen, absolut. Vi har haft många seminarier och sittningar och så där och försökt samarbeta ihop med Forena och alla ska lära känna varandra och så. Så att jag tror att den oron har släppt och alla ser jättemycket fram emot att få komma in i de här lokalerna. Det blir lite som en nystart som jag tror också att vi som kansli och som förbund kanske behöver. Så att jag är inte orolig nu att det, eller jag tror inte att den här oron finns kvar hos personalen längre. Sen kommer det ju alltid, det kommer ju säkert ta ett tag innan vi har vant oss vid att sitta tillsammans och vi måste ju liksom kunna förhålla oss till det andra förbundet och så, men jag tror att det kommer gå bra framåt. Och vad är vinsten för medlemmarna med den här flytten? Vinsten är att vi kan spara pengar på administration framför allt, men på annat också kanske framöver. Vi jobbar ju, har ju jobbat jättemycket och förbundsstyrelsen har jobbat jättemycket med det här med ekonomibalans till exempel. Så att det är ju verkligen ett uppdrag vi har. Det är att se till att ekonomin går ihop. Och det här är ett sätt att göra det. Att vi får ner kostnaderna. Och vad händer med huset på Vasagatan på lite längre sikt? Det har ju talats om försäljning. Hur ligger det till med det? Det finns inget sånt beslut ännu, men det är ju någonting som alltid måste utvärderas om förbundet ska ha kvar en så pass stor tillgång som det ändå är. Så att det sker hela tiden utvärderingar.